Ja, så ska vi prata om area och omkrets och hur vi skiljer dessa åt. Och om vi då tittar på en figur så här, så är ju skillnaden då att area, det är ju som vi har tittat på förut, ytan inuti här. Det som finns inuti här. Och omkretsen, det är ju runt den här figuren så här. Så de mäter alltså olika saker. Omkretsen är sträckan runt. Och arean är det som är inuti här. Alltså ytan. Och den här mäts ju i enheterna kvadratcentimeter, kvadratdecimeter, kvadratmeter och så vidare. Och om vi tittar på den här figuren som jag gjorde, nu var den ju tyvärr inte raka linjer, men vi har att de är 3 cm båda två här, så vet vi att arean får vi fram genom att multiplicera. Så det blir 3 gånger 3 som är lika med 9 kvadratcentimeter. Tittar vi det här på omkretsen då istället, så måste vi ju se våra sidor här. Och en sida är 3, så alltså blir det ju 3 plus 3 plus 3 plus 3 centimeter. Och 3 plus 3 plus 3 plus 3 blir ju 12 centimeter. Skulle vi då stöta på en figur som kanske skulle vara utan siffror, bara att den ser ut så här, så måste vi börja med att mäta våran figur runt så här med en linjal för att få fram vad de olika sidorna är för någonting. Ja, och till nästa mattelektion då så har du en läxa här att du ska rita 6 olika figurer hemma och du ska mäta ut både dess omkrets och area och ta med det här.